Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Olof, vilken kväll det blev igår. 3 poäng och SHL-debut för dig och seger den här debuten som sagt. Hur är känslan dagen efter? Ja, idag känns det riktigt bra. Jag hade en väldigt bra känsla igår efter matchen. Så ja, njöt av det ordentligt liksom. Så var det bara hem och sova när vi kom hem i natt. Men det känns riktigt bra, väldigt roligt. Berätta liksom, hur var känslorna och tankarna innan matchen igår när du liksom fick reda på att du skulle stå? Ja, det var lite pirrigt, lite nervöst. Men ja, tyckte jag försökte hålla mig så lugn som möjligt. Man blir lite uppspelt liksom, men det var bara roligt att gå ut och köra. Men sen var det väl, var lite nervös innan matchen där, men tyckte det släppte nästan direkt. Och inledningen, första bytena du fick och sådär, och det var ju en situation som var lite omtalad i början här med ett bortdömt mål och sådär. Hur upplevde du det? Ja, alltså, det blev lite stressigt kanske. Men det var kul att få komma igång direkt och göra några räddningar. Så ja, det var roligt. Det blev bra tyckte jag i början. Ja, och sen fick du en hel del att göra periodvis i matchen. Men du kändes ganska lugn. I alla fall vad man såg på tv-bilderna. Kändes det så? Ja, alltså, jag försökte hålla mig så lugn som möjligt. Men det är lite svårt. Men ja, tyckte ändå det löste det ganska bra. Liksom. Det var att försöka spela mitt vanliga spel. Och 3 poäng då till HV71 som ni åkte hem från Örnsköldsvik. Vad säger du liksom om lagets insats? Ja, väldigt nöjd med hur vi spelar och att vi jobbar liksom väldigt hårt hela matchen. Tycker vi täcker väldigt många viktiga skott och försöker göra det vi ska göra hela matchen, så ja, väldigt nöjd. Och liksom, såg du någon skillnad, nu har du inte varit med i alla matcher, men såg du någon skillnad i så som ni presterar igår jämfört med hur det var tidigare? Ja, så det är väl ingen riktig skillnad skulle jag väl inte säga. Jag tyckte var att det märktes liksom på alla spelare igår att alltså alla brydde sig väldigt mycket om matchen och försökte göra sitt yttersta hela tiden. Och det har vi försökt göra de andra matcherna också, men det har väl inte riktigt, det har inte gått vår väg riktigt, men igår kändes det verkligen som att alla var redo att chippa in. Och i slutet på matchen då, det blev ju lite, det är klart Modo och målvakten försöker skapa en kvittering. Upplever du slutet och liksom det som gör att ni klarar att sätta den i Tomberg till slut? Ja, det var ju oerhört skönt. Men det var ju, ja, jag tycker det är kul att få den här pressen i slutet. Det var väl, jag vet inte hur många minuter det var kvar, men vi fick ju en utvisning mot oss där. Då är det klart att då försöker Modo trycka på lite. Men vi löste det bra. Så det var väldigt skönt när vi satte en öppen bur. Mm. Olof, du är uppvuxen här i staden och jag har HV71 som moderklubb, precis som din målvaktskompanjon då, Filip Karlsson, som var med på bänken igår. Hur var det här liksom att ni två fick bilda målvaktspar igår? Det var riktigt roligt. Kändes ju lite som en vanlig J20-match egentligen. När vi sitter där så det var riktigt roligt. Jag och Phil har ju spelat ända som vi var små liksom. Så det var kul. Mm. Ny match imorgon lördag då. Linköping på hemmaplan, ett riktigt rivalmöte inför ett fullsatt Husqvarna-garden. Ja, hur ska vi göra liksom för att upprepa den här prestationen mot Modo imorgon, Olof? Jag tror bara vi ska gå ut och fortsätta jobba hårt. Spela tillsammans. Försöka spela smart och
göra det vi kommer överens om och försöka sätta dit ett par puckar igen, så ska det nog gå bra, tror jag. Jag vet ju inte hur status är med de andra målvakterna, men du är redo om det behövs, Olof? Ja, absolut. Det vore härligt att stå en match på hemmaplan med, va? Eller? Ja, hur absolut. känner du för det? Ja, nej, det har känts riktigt bra. Det har varit, jag tror det har varit riktigt kul. Så ja, vi får se. Härligt, Olof. Stort lycka till imorgon och stort grattis till den här segern och den härliga debuten. Ja, tack.